Nej, men man kan liksom inte vara besviken på att man kommer tvåa. Men samtidigt så vet man ju om att hade vi spelat annorlunda. Men fransoserna var bättre. De gjorde det bättre den här gången. Och då får man bara säga grattis. Mitt namn är Malin Hjalmarsson och jag är officer på Livgardet. Min roll i SAFAT är ju att hålla koll på logistiken. Men kanske framförallt att hålla koll på de 3 männen i laget. Att de är på rätt plats med rätt utrustning och i rätt tid. Ja, men när man står på startlinjen, jag är alltid fruktansvärt nervös. Det spelar liksom ingen roll hur många tävlingar man gör, utan det är alltid det här som går igenom huvudet. Liksom, att men är man tillräckligt förberedd? Har man gjort träningen? Men de tankarna är sen som bortblåsta just när starten går. Och då är det bara fokus på att ta sig framåt så fort som möjligt. Det som är lite annorlunda med den här tävlingen, det är ju att vi startar ju på 2300 meter och vi vet att stor del av tävlingen kommer gå på över 2500 och upp mot 3500. Vi säger att vi ska ta det lugnt, men när startskottet går liksom då är det som bortblåst också. Då är det ju bara att köra. Ja, men du andas ju mycket tyngre liksom, och pulsen rusar ju fast, ansträngningen i benen är ju betydligt lägre. Så det är en konstig känsla liksom, att verkligen pressa sig till max på hög höjd. Nu kör vi, kom igen. Ja, ta det lite lugnt nu då så John hinner läsa på första också då. Jag tyckte ändå att värmen var helt okej. Däremot så var ju känslan för höjden var ju betydligt jobbigare. Vi var nog alla lite mer slitna än vad man brukar vara. Ja, men första växlingen, då hade vi förberett att vi cyklade ju faktiskt utan ryggsäckar. Då hade vi dem packade och klara i cykellådan. Så jag tycker ändå att första växlingen gick snabbt. Man ska plocka ner sin cykel, fylla vätska och sen var vi ju egentligen iväg. Och det var ju en ganska brutal start på den trekkingen också där vi verkligen fick knata massa höjdmeter uppåt. Och just där börjar man ju då känna att här är det varmt. Vi förflyttar oss närmare 5000 höjdmeter ner. Det sliter ju extremt mycket på låren när det är så pass brant så du liksom måste bromsa neråt. Så att, den var lång och den gjorde ont. Det är lite extra krydda då, att man ska paddla fors i mörker. För oavsett hur bra pannlampa du har så får du inte det här djupseendet. Du hör att det bara dånar och mullrar runt dig. Men du kan liksom inte riktigt läsa forsen. Fruktansvärt rolig sträcka. Riktigt, riktigt roligt. Lite till Jan, bara upp. Ja, tack. Nu har vi paddlat nästan klart paddlsträckan. Vi fick lyfta kajakerna på ryggen uppåt berg. Det var lite små jobbigt för det var sjukt varmt. Men nu ska vi gå längs den här vägen i 3 kilometer för att det gick inte att paddla forsarna här. Och sen ska vi lägga i där och paddla in i mål på den här etappen. Ja, men det finns hopp om det, vi kämpar på. Ingen sömn än. Och sen börjar väl en av de längsta sträckorna då på den här tävlingen. Det var en extremt lång cykling med väldigt, väldigt mycket höjdmeter. När vi gick ut på den då låg vi ju 2 efter Team 400 från Frankrike. Och vi vet ju att normalt sett så är vi lite starkare på cykeln då än vad de är. Så vi hade ju ändå ett gott humör att vi skulle kanske kunna knappa in. Vi hade också planerat att vi skulle sova på den här sträckan och vi visste att vi skulle bryta av dem med ett moment i en grotta. Normalt sett så är vi ett ganska bra lag på att cykla. Vi kan hålla relativt hög fart och liksom hjälpa varandra. Att, vi snurrar runt liksom och trycker på där vi kan. Men det gick inte här. För att antingen så var det ju
extremt brant nerför eller extremt brant uppför. Den här hade vi väl också räknat med att sista trekkingen skulle vara även den då väldigt lång och krävande hade de ju sagt på förhand. För då skulle vi gå en vandringsled genom djungeln och när det väl går in på den vandringsleden då finns det liksom inget sätt att ta sig ut utan antingen går du framåt eller så går du bakåt. Och även här då så var det ju extremt varmt. Över 35 grader och den här luftfuktigheten. Och här går vi in på dygn 3. Och det börjar ju kännas i kroppen och har man, som vi kanske hade gjort lite grann där, och slarvat lite med vätska. Eller det går liksom, det är väldigt, väldigt svårt att hålla vätskebalansen tillräckligt bra. Så här någonstans så började vi få lite problem i laget just med överhettning. Och det som händer då det är ju att kapaciteten går ner, oftast blir man väldigt trött, man mår illa och då är det ju ännu svårare att få i sig energi. Det har varit en alldeles tuff natt. Det var väldigt brant upp och nerför hela tiden. Så det var väldigt krävande. Men vi hörde vår taktik, vi har sovit 2 timmar. Så vi laddade nu för att ta oss an slutetappen där allt kommer att avgöras. Det är ändå en sträcka som är beräknad att ta ungefär 12 timmar. Och det är ju en ganska lång slutspurt. En halvtimme efter fransoserna. Och vet du att esterna har väl en halvtimme innan de får rulla ut i alla fall. Det är så pass tajt på sista sträckan på ett VM. Även det är ju faktiskt lite roligt liksom att det ändå blir en jakt. Men här är ju det helt öppet att det är en monstercykling kvar. Du ska göra ett klättermoment. Vad som helst kan ju hända. Just att det är så pass lång sträcka kvar och att vi har gått så pass tungt så väljer vi ändå att vi måste liksom få i oss energi här. Vi kan liksom inte bara göra världens supersnabbaste växling och sen hoppa på cykeln. Och det innebär ju även att vi stannar ju och handlar så mycket flytande föda vi kan få. Här, Här är det kamera. Du kan give us time to buy it. Vi startar ju med en extrem stigning igen där man fortfarande inte kan cykla utan man rullar och sen går. För även om du går så fort du kan, alltså hastigheten höjs ju inte utan du blir bara ännu mer sliten liksom. Du vill ju bara liksom trycka så mycket du kan på cykeln och liksom bara jaga ikapp. Men då får vi en punktering också. Alltså det bara pyser ut. Och första slangen är trasig. Patronerna har hoppat ut. Alltså det är bara en misär i den här. Istället för att liksom komma framåt så går vi bakåt känns det som. Och att försöka vända det mentalt det är liksom också svårt i det här läget. Alla är trötta, alla är slitna, man har ont och det är varmt. Men vi kommer liksom aldrig riktigt närmare fransoserna.